damer och herrar, vi ber att vi hälsar välkomna till Gardermoen Oslo. Av säkerhetsskäl ber vi att ni sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt och det stolsrygg och bord uppfällda. Mittgången och nödutgångarna fria från handbagage. Och om ni önskar slå på er mobiltelefon så är ni välkomna att göra så. Vi ber er vara försiktiga när ni öppnar bagage i land så att inget bagage faller ut. Innan ni lämnar flygplanet, gör gärna en sista kontroll av säte, stolsficka och handhylla så att ni inte glömmer kvar någonting ombord. Rökning är tillåten först när ni kommer till ett rökområde. Kapten med besättning ber att få tacka för att ni har valt att flyga med SAS och Star Alliance. Och vi önskar alla en riktigt fortsatt god eftermiddag. Tack och adjö. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo Gardermoen Airport. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seat backs and table upright, and aisle and emergency exit free of cabin baggage. Until the fasten seatbelt sign has been switched off. If you would like to use your mobile phone, please feel free to do so. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. Before leaving the aircraft, remember to take a last look in the seat pocket and overhead compartment so that you don't forget anything on board. Smoking is allowed when you reach the designated area for smoking. The captain with his crew would like to thank you for flying with SAS and Star Alliance and wish you all a continuing pleasant afternoon. Thank you and goodbye.